Då ska jag göra det jag kallar för omvända benlyft. Och då ska jag upp på det här bordet. Hoppas att det håller. Och det här är då sista övningen som jag filmar idag. Det kommer komma fler övningar man kan göra själv hemma senare. Kanske övningar man kan göra tillsammans med någon till och med. Men det här är bara för att få ut så mycket som möjligt så fort som möjligt till er där ute som kanske sitter nu som inte har ett gym att gå till. Och även kanske för folk som, det här kanske är någon som ser flera år senare när man får gå till gym som kan använda sig av. Det vet man inte. Eller tar man till en mer video sen. Det får vi se. Jag lägger den på bordet här. Ska vi se om det håller. Ja, det gör det. Och så lyfter jag upp benen bakåt. Så lite jag får pump i vändryggen till slut. Här skulle jag till och med kunna sätta gummiband. Vi ska testa det. Bara inte det här gör så att benen flyger all världens väg. Om det gör det så är det fångat på video i alla fall. Ska vi se. Sådär. Det gick. Bordet höll. Fantastiskt. Det var de videosarna. Så det jag ska göra nu helt enkelt. När jag har gjort, jag vet inte hur många videos för att instruera er. För ni kan träna hemma. Jag ska ta en sån här bar. Proteinbar från Marvels. Och tugga in med. Så jag hoppas att ni uppskattar videosarna.